Eller den är okej. Vad händer? Jag tror också kan spåla för. Men för jag hade det först. Ja, men jag har alltid keps. Jag har också keps. Jag hade den först, du får ta av den. Nej, jag tycker inte om den. Vännen då? Nej. Men vi ser likadant. Men och, sluta. Men hallå. Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal. Idag tänkte vi testa lite asiatiska drickor. Den där lampan lever ju inte. Ursäkta ljuset, men vi har dåligt med ljus här hemma. Men i alla fall, den här har jag testat innan. Det är mango, jag älskar den här. Du har väl inte testat den? Jag har inte testat någon av dem här. Nej, de andra har inte jag heller testat. Men i alla fall, det är mango. Alltså jag är bländad utav den här jävla lampan. Det är passionsfrukt. Aha, passionsfrukt. Frukt. Det är... Jag trodde det var thailändska. Jo, det är jugo de granada. Men det där är säkert granatäpple. Blä, blä, blä. Och det här... Tamarindo. Jag vet inte vad det här är för någonting. Tamarindo. Ser ut som bajs. Prata hög, jag tror inte de hör dig. Den ser ut så här i alla fall. Ja, det här är det vi ska testa. Yes. Kör vi. Jag är beredd. Mm. Men de är smutsiga. Kan vi ta papper? Det är damm. Svart damm. Vet du hur damm ser ut? Jo, det är grått. Ja, det är grått. Det är svart. Han är plus den här. Bullshit. Vilken vill du börja med? Ingen. Sådär. Jag tror den här kan vara god. Jag vet inte hur bröna saker smakar. Det är äpplen. Tog inte äpplen. Det luktar... Minns du de här gelégodsarna vi hade förut från Thailand? Det luktar gelégodis. Ja, jag vet vilket du menar då. De här som vi alltid köpte när vi var små. I påsar. Ja, som har så här tre kanter. Okej, ett, två, tre. Jag borde inte borsta tänderna innan. Det smakar som den där gelégodis också. Men det var ingen kolsyra i den heller. Ska det inte vara kolsyra? Nej, för sig, det är juice. Jag tror det skulle vara bubbligt. Nej. Funkar. Från 1 till 5. Vad gör den? Den har 2, 3. 3. Nej, jag gör en 2. Det var denna. Oj, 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 oj. Spiller. Jag vill ut det här. Du får dricka upp det. Nej, men det var inte gott. Nej, inte det här. Du får gå till. Varför var den görlig för? Jag orkar inte gå fram och tillbaka. Därför dricker du upp det. Nej. Varför? Det är mamma så här. För mig, jag ska ju diska. Ah, okej, okay, som du. Men jag ska ju ändå diska. Vi testar den här. Bam. Bam, bam, bam. Jag tror den här kommer vara skitäcklig. Men vilken var det då? Den ser jätteäcklig ut. Vänta, bönor. Ja, när jag köpte den så sa mamma. Är ni dumma? Ni kommer inte dricka upp den där. Det är ingen som har... Liksom bajs. Det häller så mycket! Sepiga alltså. Varför det är så... Grumligt. Det syns inte dryg. Ja, men det kanske är lite blandat med någon förra. Okej, 1, 2, 3. Okej, 1, 2, 3. Och vet du vad jag påminner om? Kommer du ihåg den där godis vi fick från vår hemspråk? Nej. Som vi fick från vår lärare. Så såhär skitäcklig, hon kom alltid med den. Och jag var tvungen att ta för att vi inte skulle vara dumma. Bedriv inte. Men jag har, nej, det är äckligt. Ja, nej. Åh, det smakar till sådana godiset. Och det står bara passion och mango. Mango är skitgod, så den tar vi sist. Den tar vi sist. Kan vi skölja ur munnen lite? Vad äcklig den här var. Den här, den får noll. Oj. Där. Noll, noll, noll. Lite konstig passion. Det luktar inte passion. Men den ser ganska god ut. 1, 2, 3.
Vad snabb du är. Lugn. Åh, oh, nej. Jag kunde inte få kvällningar till den här, men då fick jag den där. Den här. Oh, fy fan! Den får noll också. Usch! Åh, vad äcklig det var. Det smakar spia. Ta vad god, för jag har druckit den i Thailand, då var den god. Därför den så... Men det är juice. Det ser ut som en nyponsoppa. Det är mangosoppa. 1, 2, 3. Drick direkt ur den här, jag tror den smakar bajs från den där. Mm. Nej. Jo, alltså älskar ni mango, då kommer ni älska den här, jag lovar. Skitgod. En tvåa. Va? Mm. Nej! Jo. En tvåa av fem. Mm. Ja. Jo. Är det dumma? Den här smakar god i alla fall. Nej! Jo. Nej! Jo. Va? Nej. Jag tycker aldrig det här får en femma. Va? Aj, vad ont i hjärtat jag har. Okej, nu ska vi rangordna de här. Heter det rangordna förresten? För mig, om det här... Det här är bäst. Hur blir det? Ja, men vi kör. Bäst. För helvete, vad svårt. Så här skulle jag lägga mig i alla fall. Ser man det? Jag vet inte, jag ser inte för att jag är blind. Mango. Granatäpple. Den här konstiga bajskorven. Och sen passionsfrukt. Den där vill jag... Ish. Den vill jag spy utav. Skitäcklig. Med mango. Mm. Okej, då rangar vi med min. Min startfemma. 4. Alltså, vilka olika smaker vi har. Nej, hallå. Vad går det från? Är det här bäst? Det här är bäst. Det får ni ta nu. Så. Nummer 1. Granatäpplet. Nummer 2. Mango. Nummer 3. Passion. Och nummer 4. Den här bönen. Fan är det? Bajs. Vi hade ingen på samma... Hade du inte? Nej. Jag hade tvärtom där och tvärtom där. Det är så här. Köp det inte, det var äckligt. En annan video idag egentligen, en massa listor. Men min brorsa var hemma nu när jag tänkte spela in det här, så att jag passar på att spela in med honom istället. För vi har tänkt spela in det här sen i... mars? April kanske? Ja. Du vet, de har vi haft med skitlänge i alla fall, men det har inte blivit av bara. Nu vart jag blöt igen. Så att ni får en listvideo nästa vecka istället. Jag hoppas tyckte om den här videon. Och vi hörs igen nästa vecka. Glöm inte kommentera vad vi ska... Glöm inte kommentera vad vi ska göra för challenge. För vi har inte gjort en challenge på jättelänge. Ska vi göra en challenge? Nu, efter det här. Skitsamma, vi ska spela en challenge nu här bestämt. Men kommentera i alla fall vad ni vill se oss göra, så fixar vi det. Och vi har snart nått 1000 prenumeranter. Woho! Så tråkigt. Nej, vänta. Men skitsamma. Vi hörs igen nästa vecka. Ni får ha det så jättebra fram till dess. Bye bye. Säg hej då då. Okej, om då. Hej då. Bye bye.